Good morning från Palma. Jag är i Palma och jag och Moa har varit på plåtning i Marbella. Och sen nu så är jag fick följa med Moa för att hon hade en plåtning i Palma. Alltså vad är det för liv, undrar jag. Så att nu, idag så ska jag faktiskt tyvärr åka hem då. Men jag tänker att ni får hänga med lite. Här sitter Moa och blir sminkad. Så. Och vi har också beställt upp lite frulle, så den väntar jag ivrigt på. Jag har redan varit på en liten promenad nere på gymmet, Hurtbullen. Och sen så regnar det ute, jättetråkigt. Men det är åtminstone liksom skön temperatur. Och vi hade otroligt igår. Jag är för det första så tacksam att jag fått följa med på den här resan. Jag och Moa hade ju världens roligaste plåtning då. Söndag åkte vi till Marbella och sen måndag plåtade vi hela dagen. Och jag filmade faktiskt till Gravid vecka för vecka-kanalen som jag nu har börjat uppdatera på, eller vad man ska säga. Så att jag är ny deltagare där. Så roligt. Jag frågade ju er om ni tyckte att jag ska köra där också så att det blir dubbla videos per vecka. Och det tyckte ni ändå. Så att nu blir det a lot of content from me. So you gotta support me, guys. Så att jag inte känner att jag liksom känner mig blottad där på den andra kanalen där jag liksom inte känner någon. Eller vad man ska säga. Så att ni måste gå in och följa den också och följa mig där. Där blir det också lite mer liksom gravidfokus, tänker jag. Sen kommer det ju givetvis vara lite gravidfokus här också, för att som jag sagt, alltså det är ju liksom det som händer i mitt liv just nu. Men så att gå in och kolla på den videon. Den kommer ut i övermorgon. Så att då får ni följa med på plåtningen och massa kul. Och sen så åkte vi som sagt hit. Och nu har vi varit här. I förrgår kom vi fram. Då var det så fint väder. Och hade världens mysigaste eftermiddag. Vi typ fick en del jobb gjort. Och sen beställde vi mat. Och vi beställde burritos. Min burrito, för det första så mixade de ihop det, så de hade ju skrivit min pulled jackfruit på fel på Moas. Och Moa hade beställt en chilisås som var det starkaste jag ätit i hela mitt liv. Och jag fattar inte om det är någonting för att jag är gravid eller någonting. Men det, alltså, jag brukar ändå vara en sån som så här, jag filmar allt. Jag bryr mig inte om det är så här, jag gråter eller det. Ja, men ni vet ju, jag är ganska obrydd. Så Moa bara, men vlogga då, det är jättekul. Jag bara, jag mådde så dåligt, jag kunde inte ens, alltså det gjorde så ont av det här starka att jag inte ens kunde ta upp kameran. Då förstår ni, alltså om till och med jag inte liksom, jag mådde så dåligt, jag typ grät och bara alltså så här, fy fan, det är synd att jag inte bara tryckte på rec, för att men jag mådde så dåligt, jag kunde liksom inte ens ta mig till kameran. Så att den var vidrig, eller för den var så jävla stark. Och jag vill ändå tycka att jag ändå klarar lite, alltså vad fan. Ja, men det där var något av det sjukaste. Den borde kommit med en varningstext. Alltså jag bara, de måste ha slängt i Carolina Reaper här i för att det var så starkt. Vad heter det? Carolina Reaper? Carolina Reaper. Vad är det? Det är den här världens starkaste chili. Va? Aldrig hört talas om. Har du inte? Jag såg en TikTok igår med en tjej som luktade på nose bleach. Har ni hört om det? Och då var det också att hon började gråta och alltså för fan, det såg hemskt ut. Varför gör man så? Fick så här panik. Ja, jag vet. Men det var ju jag i förrgår. Ja, herregud. Moa, gud vad fin du är. Förlåt mig, kolla. Jag känner mig väldigt cute. Very, very cute. Ja, ready for shoot är hon nu. Hon ska fotas hela dagen igen. Alltså sån jävla krigare. Jag sa det, jag bara, det var så lyxigt när man har varit iväg på plåtning. Och sen få landa och gå på den här plåtningen, men att vara behind the scenes. Det var liksom väldigt, alltså jag älskar ju att stå bakom kameran. Men det var väldigt kul, eller vad säger jag älskar ju att stå framför kameran, men herregud. Men det var väldigt lyxigt att få vara bakom. Och inte, alltså bara vara så här. Ja, inte liksom behöva hålla på posa, utan man kunde bara liksom lalla runt, snacksa lite och hjälpa till att fota lite och alltså sånt. Så det var väldigt kul. Men det är ju väldigt intensivt, det är väldigt långa dagar när man är på fotografering och sånt där. Och nu ska Moa börja fota, så jag ska hjälpa till lite i behind. Klockan är 8:19 och sen klockan 9:15 så kommer min taxi. Och då ska vi börja röra oss hemåt, så tråkigt. Men varför jag ens tog upp kameran här nu innan jag började babbla i 4 minuter är för att jag skulle visa vad jag använder för ni vet ju att jag alltid brukar köra på den Wonderskin, den här blåa läpptinten. Men nu senaste tiden, jag kanske redan har visat er, kör jag ju alltid Huda Beautys lipstain
Lip Contour Stain. Och färgen Soft Nude är så fin. Det här håller liksom hela dagen också. Jag ska se om det är bättre ljus. Nej, det var det absolut inte. Så fint. Och så kör man liksom bara lite läppglans över. Så that's a big tip from me. Men man måste ha dem liksom... Har man den liggande så i väskan, då blir den dry. Alltså, ja, så man måste ha den stående så här. Så jag brukar liksom ha den typ så här hemma liksom, i mina sminkgrejer. Skitsamma. Nu ska jag sluta babbla. Jag har beställt upp frulle. Så nu kör vi. Det fotas för fullt här i bakgrunden. Och nu har frullen kommit. Okej, på menyn så har vi alltså en grekisk yoghurtbowl. Det var samma som jag åt igår, men då fick man så här vanlig yoghurt. Och det är mycket godare med creamy. Creamy ska det vara. Sen är det chia pudding, lite granola och förlåt, men sån här utomlands granola som är så här stora clusters. Och jag rev av alla mina switchens igår för att jag hade haft dem i flera veckor. Och jag tänkte att jag vill göra nya inför min nya resa som jag ska ha på om 3 dagar, som jag ska berätta mer om. Och sen har vi lite äggröra, avokado och givetvis chokladcroissanter. Ni vet ju att det är liksom aldrig en hotellfrulle för mig utan chokladcroissanter. Mums. Nu sitter jag i taxin. Jag fick lite bråttom så att nu... Jag fick ta med min chokladcroissant i väskan. Men det är ingenting jag inte gjort tidigare. Nu vet ju ni. Alltid smuggla med en liten chokladcroissant vart man än ska. Så jag tänker att det är perfekt att ha på flyget. 18 minuter till flygplatsen. Så jäkla skönt i Palma att det är så nära flygplatsen. För att det är alltid, alltså vart man än flyger så känns det som att det är typ en timme, 40 minuter, en timme till flygplatsen typ. Så att det ska bli så skönt. Jag är lite orolig över att att maxgränsen på handbagaget är 8 kilo. Och jag tror, alltså jag kände på min nu för att jag knakade verkligen ner massa grejer som jag, alltså till exempel hade jag med mig då hela min hårfan och det. För då var Moa så men jag kan ha den i min väska. Men nu reser jag ju hem själv, så då måste jag ha den i min väska. Så att jag har en plan för ifall de skulle väga. Alltså jag tror att jag har behövt väga min väska en gång. Och sen har jag behövt köra ner den i en sån här där de mäter den. Kanske 2 gånger, någonsin. Så att alltså ofta har man ju tur, ofta får man ju bara gå på. Men det är typ när det är fullbokat känns det som de kan vara lite kinkiga. Men om de är jobbiga och vill väga, för det är bara 8 kilo, det brukar ju vara 10. Då tänker jag i alla fall att jag har en tjocktröja som jag tänker att jag får ta på mig under. Och sen har jag en jacka som jag tänker att jag får ta på mig över. En kjol som jag kan dra på mig över. De kommer ju bara, ska du klä på dig hela ditt bagage? Ja, det ska jag. För att de här grejerna ska på. De ska inte checkas in, det är en sak som är säker. Och sen får jag typ ta ner, för det är så konstigt, det är ingen viktgräns på det här bagaget. Alltså ens lilla handbagage. Jag försökte kolla upp om det var det. Ibland är de ju så här, nej det är inklusive den här. Man bara, nej, försök inte. Det står ju att man får ha en sån här, men det står liksom ingen vikt på den. Så då tänker jag att jag kör ner typ min hårfön och det är här i. Jag tänker att jag ska försöka gå på först av alla. Nu är jag ju inte ute då i så god tid. För att jag gillar ju inte att hänga runt på flygplatsen för länge. För hur är ni? Det känns som att det finns 2 olika typer av personer. Personer som kommer liksom rakt på till flygplatsen och inte vill ha tid att ödsla där. Eller de som vill vara ute i god tid, gå runt och köpa något vatten och bla bla bla. Jag är ju en sån som alltid preppar, så att jag har ju liksom vatten med mig. Den här kommer jag dock inte få igenom säkerhetskontrollen, men jag tänker att jag får dricka lite nu. Och sen så fyller jag alltid på vattenflaska när jag kommer igenom. Dock brukar det vattnet utomlands alltid vara skitäckligt, men man är ju snål så att man kommer absolut inte handla en vatten om man har med sig vattenflaska som jag ofta brukar ha. Sen har jag snacks, jag har ju min chokladcroissant, jag har lite Kinder. Så att det känns som att jag liksom inte behöver handla någonting. Och nu flyger jag på en sån tid. Eller just fan, det kanske hade varit bra att köpa någon lunch. Nej, ja, skitsamma. Vi ser hur vi gör. Men jag gillar i alla fall att komma till flygplatsen närmare in på. Speciellt när man har handbagage, då är det bara att glida rakt genom säkerhetskontrollen och gå direkt till gaten. Jätteskönt. Jag vill ju hellre hänga på hotellet med Moa än att hänga själv på flygplatsen. Så att det är sån jag är. Och sen när man behöver checka in bagage så brukar jag vara på flygplatsen kanske 1,5 timme innan flyget går. Och speciellt på Arlanda, för där är det ju, alltså det tar ju 5 minuter att gå igenom säkerhetskontrollen. Det är we love Arlanda alltså. Men här utomlands är det alltid lite mer risky om det är köer i säkerhetskontrollen.
Men jag tänker mig att så här, det brukar inte vara, nu har jag ändå, när jag kommer fram så kommer jag ha 20-25 minuter och gå igenom säkerhetskontrollen innan det är boarding. Och det hinner man ju. Så att, har ni inte sett det här Airport Theory som många delar på TikTok? Nu var det typ några månader sedan. Men att folk liksom klockar hur lång tid det tar att gå igenom olika säkerhetskontroller. Och det går ju snabbt. Det är sällan man får stå och vänta så där länge nu för tiden, tycker jag. Men ja, och sen det här med, liksom, med vätskor och sånt. Det känns som att man aldrig behöver ta upp det längre. Jag brukar alltid bara ha det i väskan. Och jag blir aldrig stoppad. We'll see, I'll keep you updated. Så roligt också att så här, jag råkade ju ha lite konstig planering här med YouTube. Så att det var därför ni får hänga med då när jag flyger hem istället för att när jag är i Palma. Det kanske hade varit roligare för er att följa med när jag är i Palma. Men jag hoppas att det blir kul för er att följa med även när jag flyger hem. Ensam äventyr med Josse. Nu kör vi! Gick ju supersmidigt genom säkerhetskontrollen. De ville köra min kabinväska ett till varv. Och det var exakt samma sak när jag flög ner också. Eller när jag flög liksom från Marbella. Så konstigt, jag vet inte vad det är som gör att... Alltså det är som att det inte har registrerats vad som är i, så att de behöver köra den igen. Men ja, we're all in the clear. Och nu fattar jag inte, nu är jag liksom här tidigt ändå. För att igår så stod det att det skulle vara boarding 9:55. Och flyget går ju först 10:50. Så jag bara, varför är det boarding en timme innan? Ja. Och nu står det liksom att det ska vara boarding 10:20, vilket är rimligare för det är ju en halvtimme innan. Och flyget, vi har inte ens fått det. Nej! Det står ju nu delayed. För att jag bara, varför har de ändrat boardingen? Fan, jag hoppas inte att det är... Det står bara delayed, gate info kommer klockan 9:55. Hörni, nu börjar äventyret redan. Man bara, äventyr. Ja, jag ska se om jag kan hitta någon rolig dricka. Jag vet inte om jag ska sätta mig i loungen eller om det är... jag kanske ska fylla på min vattenflaska i loungen i alla fall. Let's go. Okej, jag sitter i loungen nu. Alltså jag reser lite så här jobbig tid. För att jag åt ju precis frukost nu innan jag lämnade hotellet. Det blev lite senare frulle. Och nu är klockan 10:10. Det är boarding om 10 minuter. Och jag kommer ju landa 2:30. Så att antingen blir det en väldigt sen lunch och att jag får snacksa lite på planet. Eller att jag ska försöka ha någon lunch på planet. Men man kommer inte vilja äta förrän typ 1 liksom. Så att det är någon lunch som ändå ska hålla sig lite bra. Så nu tog jag lite... Jag packade ner faktiskt en yoghurt och en banan. Men jag ska se om jag kan få med det här. Att det är en halv bagel, en halv wrap och en liten pajbit. Men det är så stelt att smuggla med. Alltså, man får ju inte ta med, men jag får ju äta det här. Men man bara, jag vill ju äta det på planet för att jag är inte hungrig nu. Ja, vi får se hur vi ska lösa det här. Flyget är lite försenat, men nu boardar vi. Och inga problem med kabinväskan. Väldigt nöjd. Jag är hemma igen, så skönt. Flyget blev ju lite försenat. Och alltså hur störigt är det när man är på planet? Och det är liksom, alla vet ju att det är försenat. Så varför skyndar ni inte på? Folk är så långsamma när man går på planet. Jag bara, kan de liksom bara ta sin plats och make room for everyone else, så att vi liksom kan komma iväg. Då var det en kille som hade fått samma plats som någon annan. Och ja, då behöver han ju hjälp. Men då var det liksom en lång kö efter honom. För att han stannade upp vägen. Han har liksom inte gått åt sidan så folk kan gå förbi. Så att folk som liksom stod bakom honom var så här, kan du gå åt sidan så att vi kan ta våra platser, så att vi liksom kan effektivisera det här. Och det var också så här, efter den kön så var alltså flygvärdinnan, eller vad man ska säga, flygvärden. Så att man var, ni måste ju ändå, de här människorna måste flytta på sig för att du ska kunna få hjälp. Men han vägrade ju. Han var ju så här, det här är min plats typ så här. Så jobbig. Så att till slut så fick en annan flygvärd komma från andra hållet och hjälpa honom. Och så stod de där och pratade jättelänge med, och skulle skicka någon iPad. Och man bara, varför går de inte bak och pratar så alla kan sätta sig? Men till slut gjorde de det så alla kunde sätta sig. Och så fick han ta en platsen som tydligen var inte uppbokad. Tur, alltså vilken mardröm om man har fått en plats och sen är det någon som sitter på den och så är det liksom flygplanets fel. Men
ja, det blev typ en timme försenat och det var ändå absolut okej. Det känns så skönt att vara hemma nu och det var så, alltså det var så mycket spritter att komma hem till att det var ljus. Nu har jag liksom börjat packa upp lite, men klockan är ju redan 17. Men det är ändå ljust liksom. Och det var liksom sol när man kom ut på plattformen när jag skulle ta, eller på plattformen, alltså där taxisarna står. Fy fan vad mysigt, men jag lämnar ju då för att åka utomlands på söndag igen. Vad är det för liv? Och jag ska berätta mer om det, men det blir jag och min kära man och bebben i magen. Alltså det är så mysigt. Jonas bara, jag har du saknat oss? När man pratar liksom om att det inte bara är jag, utan att det är jag och en till som är min plus one hela tiden här liksom. Ja, nu ska vi packa upp lite och packa om lite om jag orkar. Vet ni vad som är en otrolig känsla? Det är alltså borta bra men hemma bäst. Att älska att resa så mycket men ändå vara så, alltså bli så pirrig när man kommer hem. Det är, alltså det är få förunnat, eller vad ska man säga, de flesta kanske känner så. Men jag älskar vårt, alltså både jag och Jonas älskar vårt hem så mycket. Så varje gång man är ute och reser, så när man kommer hem så är man så här, alltså även när man typ bor hemma hos någon annan eller är på staycation eller vad som helst. Det är, även om man liksom bor i lyx, så är det ju någon känsla när man kommer hem och bara, alltså vårt hem, det är liksom vårt trygga, mysiga, fina hem. Alltså det är så bara så nice hemma hos oss. Alltså är det inte så nice? Det jobbiga är att nu håller vi på att dividera lite kring hur vi ska göra med barnrummet, för att Jonas vill ju ha kvar sitt liksom skrivbord / gaminghörna, vilket jag förstår, men det ska ju bli ett barnrum. Jag är inte jättetaggad på att ha barnrum / gamingrum, för att jag tror ju också att vi kommer behöva förvaring för den här lilla bebisen. Så att hur ska vi, ja, jag vet inte riktigt hur vi ska göra. Men då ska vi i alla fall, Jonas när vi höll på att dividera kring det, han bara, jag vill typ flytta. Han blir sugen på att köpa hus nu när min syrra och hennes man har köpt hus 3 hus bort från Lojsan. Har jag sagt det för övrigt? Det är så sjukt. Så att nu är det liksom min bästa vän och min syster har köpt hus i samma område. Så nu är de så här, nu måste ni också komma. Det är lite sjukt dock att vi inte kan göra plats när vi bor så stort som vi gör. Jag föreslog att köra gamingrum eller liksom att ha skrivbordet i, vad heter det, garderobsrummet. Jag ska visa. Alltså jag föreslog att ha det här inne. Jag vet inte riktigt vart. Antingen typ bara framför fönstret, eller att man flyttar på spegeln och kör liksom ett skrivbordshörna här, eller här, men det blir väldigt litet skrivbord. Det som är gulligt är ju att Jonas också vet att så här, den är inte snygg, datorn. Och tydligen så kan man liksom inte, det funkar inte att ha typ en Macbook, för en Macbook, eller Macbook heter det inte, Macintosh, alltså en sån stationär Mac är ju typ det finaste, känns det som. Det finns inte några såna fina datorer som man kan spela på. Så att det är lite knepigt. Det känns också sjukt. Alltså jag känner inte att jag vill flytta innan, alltså min tanke är ju, gud jag var runt. Min tanke är ju, eller vår dröm är ju att vi ska flytta till hus typ kanske när bebis är minst 6 månader. För att jag tänker att alltså, nu när vi ändå bor i stan, man blir ju lite låst av att bo ute i hus och att ha en nyfödd bebis. Jag kommer inte vara så här, ja jag svänger in på det där eventet och tar med bebis på, liksom kör in i bil eller att jag ska åka kommunalt. Så att det är klart att det kommer vara enklare för mig att träffa folk och liksom göra saker om jag bor så centralt, i och med att jag redan bor så centralt som jag gör. Men sen är ju drömmen att liksom skaffa familj ute och bo i hus så som både jag och Jonas har växt upp. Vi vill ju flytta till hus, men för det första kostnadsfråga och för det andra så tror jag att det är nicer att göra det typ om 1 år tidigast när bebis är liksom. Och egentligen så behöver ju inte vi ha ett barnrum. Det är bara att jag verkligen vill göra om det här rummet till ett barnrum, för det känns så mysigt. Vi måste ju ha förvaring för bebisen någonstans. Så att jag förstår ju att så här, förmodligen kommer ju bebisen sova med oss ändå i vårt rum första tiden. Men det hade ändå varit nice att ha typ lite så här skötbord och lite sånt. Sen fick jag dock tips på att skötbord inte är så nice att ha inne i ett rum för att det luktar även om man har blivhinkar. Dock så funkar det ju inte att, alltså vi har inget sånt
För då föreslog våra vänner att man skulle ha sån här skötbord som man kan fälla ner. Och då finns det lite snyggare, men de flesta är fula. Det är riktigt sådana som finns på allmän toalett liksom. Men det finns tydligen några som är lite snyggare. Men det, och vi har liksom ingen möjlighet att ha det i något av våra badrum. Så att jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det. Ni får gärna kommentera, ni som är lite mer ruttade än den här first time mamman. Ja, nu ska jag som sagt försöka packa lite. Packa upp, packa om. God morgon hörni, det är en ny dag. Jag håller på att fixa mig. För det är en så sjukt tung dag idag. Jag ska på begravning. Och det är en begravning för... Alltså jag har aldrig varit på en så ung människas begravning. Det är liksom, det finns liksom inga ord. Jag är liksom helt mållös. Men det är alltså då begravning för min nära tjejkompis livspartner och pappa till hennes barn. Jag får liksom gåshud bara jag pratar om det. Jag kan liksom inte ens fatta eller liksom tänka mig in i vad hon går igenom. Det känns bara helt overkligt. Alltså det känns som att det inte är på riktigt. Så jag får se hur mycket jag filmar idag. Det enda jag har att säga är att jävlar vad livet är skört. Alltså ta vara på livet och ens nära och kära. Och alltså man är liksom inte lovad någonting. Och det är det som är så sjukt. Att man bara, åh gud. Det finns inga ord, ni fattar ju vad jag vill förmedla. Att ta vara på varann och alltså njut av livet varje dag. Det är så jävla skört och orättvist och allt sånt. Och gud, vi ser om vi hörs senare. Vilken dag, alltså vi är helt slut. Jag är så dränerad, ont i huvudet och det är när man har gråtit så mycket så att man bara är... Alltså det gör ont i hela huvudet och bakom ögonen och så. Så nu ikväll ska vi bara mysa och vara hemma och ta vara på varandra, höll jag på att säga. Men vi ska laga tacos. Och jag är så taggad. Bebisen är lika stor som en mango. Så att jag var tvungen att köpa en mango, för nu vet jag att det är min absoluta favoritfrukt. Då börjar vi hacka lite grönsaker. Så kör du köttduty, baby. Jag har för övrigt köpt en... skärbräda som inte som plast, men den är gjord på sockerrör. Köpte den på Åhléns. Som jag kunde använda för när man hackar vad heter det? Grönsaker. För då, nej, grönsaker använder man ju i trä. Men när jag hackar kyckling heter det. Då vill man inte använda samma träskärbräda, det känns lite äckligt. Så att då köpte man en sån. Så smidigt, jag har inte hunnit använda den ändå för att i och med att jag varit borta. Men vill ändå tipsa. Vanlig ordning så har det gått så smidigt att ta sig igenom. Så nu kände jag att vi var här alldeles för tidigt. Klockan är 06.26. Det tog en kvart och skriva ut bagageläget, lämna in bagaget och ta sig igenom säkerhetskontrollen. Typ. Så att nu kände jag fan det blir för lång tid på oss. Dock så är det boarding 7. Så om 35 minuter, så att då hinner vi sitta och äta frukost. Planen var ju egentligen att jag och Jonas skulle åka till Dubai i fredags. Nu är vi väldigt glada för att vi fick liksom, att vi inte är fast där nere. Utan att vi, alltså att det här hemska har hänt innan vi åkte ner. Alltså för vår del, för att det känns ju så läskigt att man skulle dit och nu händer allt liksom. Så att det känns som att man hade väldigt tur där. Så att vårt flyg blev avbokat och egentligen var ju vårt hotell icke avbokningsbart.
Men jag skrev till dem och var så här, jag skrev redan innan flyget hade blivit avbokat, för att jag var så här, vi vill inte åka ner dit så fort det hade hänt liksom. Så skrev jag och bara, hej, vårt flyg har avbokat och nu är det en avrådan från UD och bla bla bla. Och då bara skickar de direkt så här, godkänt. Så att jag fattar, de vill väl ändå inte, vad ska de liksom bråka om man inte kan ta sig ner liksom. Så att det var ju så skönt. Så då bokade vi en ny resa. Och då var vi så här, vart kan vi åka som är relativt nära, typ ingen tidsskillnad och har sol. Och då bokade vi Teneriffa. För att det ska ju vara liksom bra med sol på Kanarieöarna. Nu ser det ju väderprognosen ut som att det ska vara 15 grader. Och sol förvisso, men man bara, det ska liksom vara 12 grader och sol här hemma i veckan. Så att det kommer inte bli asglad om man har betalat så mycket pengar för en resa till typ samma väder som man har hemma. Men nu manifesterar vi, hörni. Vi hoppas att, alltså enligt ChatGPT så är det liksom, brukar det vara varmare men dit vi ska. Men att liksom vädermasten, eller man ska säga, där de tar väderprognosen, ligger på 500 meters höjd. Och så blir det ju 0,6 grader kallare för varje 100 meter. Så att det dippar typ 3-4 grader. Men man bara, 3 grader mer än 15. Det är inte jättevarmt, men ja. Fingers crossed for us. Pray for our vacation. Vad synd det är om oss. Det ska bli så mysigt i vilket fall som helst. Och jag glömde säga det, men anledningen till att vi ens åker, med tanke på att jag har rest väldigt mycket. Den här liksom mamman har ju fan rest extremt mycket det här året. Vilket jag är så tacksam för. Men är ju då för att jag dels har sagt jag bara, Jonas, jag vill passa på att resa massa nu när det ändå, alltså när man inte har en bebis, när man inte är låst på samma sätt, utan jag vill passa på innan en ny era börjar. Så då vill jag dels liksom passa på att resa mycket, och sen så hade Jonas då 5 semesterdagar kvar innan mars är slut. Så då var vi så här, var ska vi åka? Vi vill åka någonstans där man kan få liksom sol. Och som sagt, inte så lång i och med att det är bara en vecka. Nu när vi höll på att researcha att vi skulle någonstans, så jävla vad vi har kollat typ alla olika resmål. Alltså det slutade ju med att jag bara, nej men nu åker vi typ till Zanzibar, alltså för det fanns bra paketresor dit. Jonas bara, det är inte värt att åka 15 timmar för en vecka. Jag bara, jo, det är värt med 15 timmar för 5 dagar bra väder istället för 7 dagar halvdåligt väder. Ja, vi får se. Vi hoppas att det är bra väder på Teneriffa nu, men just nu ser ju väderprognosen inte asrolig ut. Men det verkar också väldigt konstigt just på Teneriffa / Kanarieöarna, att just med väderprognosen. Och det är bara så mysigt. Jag älskar att resa med min man, så det ska bli skitmysigt. Vi har ju dock inte fått platser bredvid varandra. Hur lack blir man inte när det händer? Så vi ska se om, har vi tur så är det någon, för att vi båda sitter längst ut. Så har vi tur så kanske någon reser själv och vill sitta längst ut. Men det känns ju som att en sån här resa till Teneriffa känns det som att det kommer vara fler liksom par och sällskap än bara ensamma resare. Det känns inte som ett land som man åker till för jobb. Alltså att det är en massa businessmän liksom. Men ja, vi får se. Jag håller tummarna. Sen innan jag avslutar här nu, för nu bara babblar jag massa, så vill jag bara säga att ni glömmer väl inte att jag nu har börjat vlogga på Gravid vecka för vecka. Så ni måste gå in på den kanalen, för där får ni följa massa kul. Alltså till exempel då plåtningen det var på förra veckan. Allt det kommer ju upp på Gravid vecka för vecka. Nu ska jag börja filma till Gravid vecka för vecka, så att hela liksom början av Teneriffa-resan plus en gender reveal kommer komma på Gravid vecka för vecka. Och sen vlogga resten av resan på min egna kanal. Men så att ni måste ju prenumerera där och supporta mig, hörni. Alltså det är liksom, det är typ lite nervöst att vara en deltagare där. För det känns som att, ja men ni fattar vad jag menar, när det är massa andra deltagare också, så vill man ju att folk ska tycka om en. Fattar ni vad jag menar? Så ni måste liksom kolla på avsnitten och typ supporta mig. Nervous girl. Då skulle jag bli väldigt, väldigt, väldigt glad. Och nu så säger vi hej då. Så ses vi på Gravid vecka för vecka-kanalen och nästa vecka. Puss hej.